Tjena, bra jobbat gänget. Ja. Men det var för dig. Ja, det här året har ju varit bra och haft många pitcher. Vattenfall, den vann ju ett stort telekombolag, men jag får ju inte säga vilket. Hörrni, Telia är ute i pitch. Nej! Allt gick ju inte åt vägen, men Renovis hade det gjort kanon. Ja, men då ska vi gå uppåt. Ja! Ja, ja, vi har bra samarbete här. Det här är ingen lekstuga! Jag har jobbat bra. Jag vill bara tacka för året som har gått. Vem är du då? Jag är Urban. Nej, men det är jag som är Urban. Nej, det finns ingen annan än bara jag. Nej, men det är jag. Nej, det är jag. Nej, men nu, hörru, nu har du missuppfattat det här. Nu tror jag att vi är lekstuga. Ja, på IUM tycker jag att det är viktigt att, relativt viktigt med unga förmågor. Så vill du jobba i ett kul gäng så hör av dig. Då vill vi önska alla en riktigt god jul! Glöm inte att skänka en slant till Barncancerfonden och Operationssmile. Alltså en där kommer på. Tog ni med det där också? Vilket då? Det jag sa. När jag trodde när jag hade stängt av kameran, för det ser ut som att den där röda blippen alltid blinkar när man sätter igång kameran.